God morgon! Jag står här med Jonas och André igen. Och vi ska köra en liten utmaning idag. Vi ska försöka få både gädda, gös och abborre på Berkleys nya Six-serie faktiskt. I olika modeller. Så att vi får se om vi lyckas. Vad tror ni? Det ska nog gå bra. Ja. Det ska gå bra. Det kommer gå bra. Vi hoppas i alla fall. André, vilken tror du på idag? Det där du höll i. Jag tror på lite starkare färger för det ska vara grumligt i vattnet. Ja. I alla fall för gös och abborre. Mm. Har du några favoriter? De ser heta ut allihopa. Ja, faktiskt. Den ser bra ut. Six Swimmer. Ja, vi får se vad som kommer funka. Men vi kommer testa runt lite olika beten och lite olika metoder. Så att ni får hänga med. Nu kör vi, va? Starta med den där, Six Swimmer, i Fire Tiger färg. Börjar lite halvgrumligt vatten, så den lyser nog bra i morgonljuset. Sätter på en vibe, Sick Vibe i Salt and Pepper. Med en 14 gram skalle. Vi hade 9 meter här just nu. Ganska grumligt vatten. Jonas börjar med en hot fire tiger, lite skriker. Så tänker jag sitta på något lite mer neutralt. Sådär. Får vi se. Ja, det är lugnt. Så där då, satt första fisken för idag. En liten jas. Så vi ser om vi har en liten jas på en sick flanker, den minsta, typ vad kan det vara, 5 cm kanske eller något. Precis vid under båten. Så ska vi simma hem. Roligt. Första arten i båten i alla fall. Nu fattas det bara gädda och abborre. Det var kul faktiskt. Sämre nu. Vi är skärgång kan jag säga, va? Ja, man kan räkna som skärgång. Knappt. Men det tog inte lång tid. Nej, tredje kastet tror jag. Gånger 10 kanske. Osäkta. Var det? Ja, jag har fisk. Ta. En dubbel fugg. Han tog på botten. Åh jävlar. Ganska lite. Och det här är bra. Det ser riktigt tung ut. Ja, det här är bra fisk. Var du beredd med hoven, Jonas? Ja, det. Jag kommer på andra sidan. Vad är det? Art nummer 2. Vill du ha ett lång? Ja, ta. Det sitter inte jättebra. Double trouble. Ja. Det är roligt. Han plockade upp den på botten, gjorde han. Jag filmade Jonas och såg jag bara mitt spö började sprattla bakom båten. Yeah. Jag fick en liten gädda på en sick flanker. 5 cm. Som låg på botten. Och Jonas. En Six Swimmer. Och en Gösta. Och en Gösta. Ja, men trevligt. Nu är det bara abborren kvar.
Så ja, får simma hem. Får den också en. Tänkte köra den där lite abborre jas kanske. Så förberett den där. En fin jasfärg. Så ska jag få på lite krokar på den där med. Tänkte att vi kan få någon gädda med in i vassen sen. Så där. Jag slängde på en större sick flanker och provade lite gädda och det gick bra. Satt en 99. Det är lite tråkigt att han var en centimeter för kort. Så, men det var kul. Bra fight. Den här lilla snipan och en sick vibe i Blue Shine. Jag tycker det här är den hetaste färgen som de har släppt faktiskt på Giga. Nu vet jag inte om det finns i den stora sick flanker-modellen, men den är ju riktigt het med skimret i. Stånka på bra på lillspöt. Snyggt. Stark som en oxe, tog på en liten sick flanker i, vad heter färgen? Moonshine. Ja. Fin. Skägget är tillbaka. Härligt. Det kan vara mörker idag med. Ja, när det är tillräckligt långt då går det som bäst. Exakt. Kom abborren för mig också. Det har suttit långt inne, men ja, roligt. Jag ska få gå tillbaka. Jag kan erkänna att jag fuskade lite. Jag körde chatterbait, men en vibe i stjärten i salt and pepper funkar utmärkt. Så nu ska jag ta en till. Och så kommer det upp en 60 fisk. Jag tror det är en jas. Jag tror att den är bra alltså. Vad är den? Gädda. Oh, den är fin. Han är 90 plus. Den här kommer vi få starta med då. Berätta vad som händer. Jag kör på den minsta sickflankern. Han är riktigt arg. Det är bara ett plus om vi får upp den här rackaren. Alltså det är skillnad att få den på ett tungt spö mot det här som går till 20 gram. 30 faktiskt, det är ju inte för oss. 30. Ja, fan så alltså, det går ju inte att göra någonting. Du är het nu. Fin. Jättefin. Vi får den i direkt. Där då är dagen slut. Och vi lyckades ju till slut dra en av varje art. En gädda, en abborre och en gös. Mission complete. Och Andrea lyckades ju faktiskt dra en väldigt fin gädda också. På 99 cm på en sick flanker. Så har ni gillat den här set, glöm inte att tumma upp klippet och prenumerera på YouTube-kanalen. Och vill ni inte missa kommande filmer så tryck även på ringklockan
så får ni upp en notis när nästa video kommer. Och jag kan säga att vi i Letfish Movies, jag och Fredrik, vi har riktiga stora planer till hösten nu. Det kommer komma upp riktigt roliga videos. Så tills vi ses igen, ha ett riktigt skitfiske och let's fish!